Mina damer, herrar och icke-binära. Idag ska vi snacka om min resa, och inte vilken resa som helst utan min transvårdsresa. Jag kom alltså fram till att jag var trans när jag var runt 17 år. Jag hade misstänkt det innan, men det var då jag var helt säker på det någonstans. Och då så var det dags att ta tag i utredningen eftersom jag behövde hjälp. Det var ohållbart att inte skaffa hjälp. Då var alltså första steget att få tag i en remiss till transteamet. Och då gick jag till min psykolog i Mjölby. Och jag kom dit och jag öppnade upp mig och förklarade läget och förklarade allting på ett sätt som jag aldrig hade gjort för någon innan. Och hon kom fram till att jag var inte trans. Jag hatade bara kvinnor. Jag såg ner på kvinnor. Och det var därför jag ville vara kille. Det var hennes analys. Trans, det var inte riktigt en grej. Det fanns inte riktigt. Hon kom även helt själv fram till vilka operationer som skulle krävas för att jag skulle bli tagen seriös. Och la fram dem som obligatoriska. Så ja, där blev jag bortskrämd från vården i x antal år. Ja, vågade inte vända mig till någon om det. Men så var det än en gång ohållbart. Och jag kände att jag var tvungen att ha hjälp. Så då hjälpte en transperson mig som jag hade lite kärnan då. Hon sa som så att man kan skriva en egen remiss. Så då tog jag reda på hur man gör det. Och så skrev jag min egen remiss. Och så var det väntan igen. Väntade i flera månader, många månader. Och så en dag så kom det helt plötsligt en påminnelse om att jag skulle dit dagen efter på besök. Hos team 5 då, som jag fick reda på var transteamet. Jag hade inte fått någon kallelse överhuvudtaget. Men jag lyckades ta mig dit i alla fall. Och där fick jag träffa läkare och kurator på plats. Och de började fråga ut mig om hur det stod till och varför jag var där. Och vad jag förväntade mig av dem. Och hur jag såg på min identitet och hur min barndom sett ut och allt det där. Och så fick jag alltså en tid till social utredning med kurator. Och så var det väntan på den tiden. Väntan. Alltid väntan med transvården. Och så när jag väl fick komma dit så var det samma saker vi gick igenom igen. Och hur min uppväxt såg ut och vad jag ville ha ut av kontakten där och allting. Och så bokades det nya tider inför social utredning och så gick jag på dem. X antal möten. Och så var jag till slut klar med den. Då var det lång evighetsväntan igen utan att veta någonting. Kommer jag få en kallelse? Kommer jag inte få en kallelse? När kommer jag få kallelsen? Det vet jag inte. Så efter månaders väntan får jag en sån där påminnelse att jag ska dit dagen efter. Och då har jag ingen möjlighet att gå. Såklart. Så det blir väntan igen. Tills jag till slut får en kallelse. Nog första gången. Till psykologen då. Och så får jag till slut komma till psykologen. Och så går vi igenom samma frågor igen. Bara med olika personer. Här börjar det lite andra roliga frågor komma in också. Om hur jag har sex och hur jag onanerar och hur jag känner kring det. Och så gick jag på x antal möten där med psykologen. Så nästa steg. Möte nummer... jag har ingen aning. Med psykologen. Då var det dags för det stora testet. På 600 någonting frågor. Där man går igenom allt från mani till depression till schizofreni och självmordsbenägenhet och ja, lite allt möjligt. Gott och blandat. Det fick jag ett antal timmar på mig att göra.
sitta och svara på frågor 600 någonting på en skärm. Inte kul när man har ADHD. Och ja, då kom de fram till min mentala bild, så sett hur det står till med mig. Vilket jag inte kommer gå in på nu. Men i alla fall. Det är där jag är för tillfället. Nu väntar jag på en kallelse igen och jag har ingen aning om när jag kommer få den eller vad som kommer hända. Men nästa steg är i alla fall att träffas med läkare, psykolog och kurator tillsammans efter att de har pratat ihop sig. Och förhoppningsvis få min diagnos. Om det inte är så att de behöver göra några mer roliga tester, då måste jag göra det innan. Men nu hoppas jag på diagnosen för jag är så jävla trött på den här utredningen. Så, jag hoppas, vi håller tummarna. Nej, inte båda tummarna, det är otur jag har hört. Jag håller tummen. Håller tummen. För att jag ska få min diagnos. Och få det jag behöver. Och inte dö. Så det är så det ligger till med min utredning.